Hej! Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen ut i trädgården. Idag ska vi ta och plantera ut alla kolväxterna. Hög tid att göra. Innebär också att jag måste sätta upp min nättunnel med insektsnät för att hålla alla kolfjärilar och sånt borta ifrån dem. Sen har jag också lite bondbönor som vi ska få ut i landet. Så häng på! Status på växthus. Mitten av maj ungefär. Kaos som vanligt. Sådder, här har vi majs och vi har druvgurka och squash och en slanggurka som jag ska ha utomhus. Men som ni ser så är det fullt med plantor här i gångarna. Så vi ska försöka få ut lite grann av det här idag. Häromdagen så la jag på nytt ensilage, eller hösilage snarare, val där. Och vi har också varit tvungna att sätta upp en liten eltråd runt hela grönsakslandet. För jag har haft besök av något djur nattetid. Vi misstänker att det kan vara en grävling som har varit och stökat runt en massa. Jag hade samma problem förra året. Det var stökade runt bland ensilagen och förmodligen letar efter sniglar och maskar. Så vi ska ta och stänga av elen här så vi kan jobba utan att få stötar. Så det vi ska plantera idag är broccoli. Vi har några plantor med grönkål, vitkål, blomkål och ännu mer broccoli. Sen har jag också några broccoli kvar i växthuset som inte är så stora ännu. Som får stå kvar och växa på sig lite innan vi ska ha ut dem. Som är 3-4 stycken som är kvar där. Och jag tycker det är enklast att plantera först och sen så sätter jag på näten efteråt. Så i de här 2 bäddarna så ska det bli kolväxter. Får man helt enkelt leta sig ner tills man hittar jorden där nere någonstans. Gräva ett litet hål. Och kolväxter är ju väldigt näringskrävande. Så jag bottnar med lite biofer. Längst ner i botten på gropen. Så sätter vi ner vår lilla blomkål i det här fallet. I den första bädden jag planterade så blev det då blomkål, vitkål och grönkål. Och i den här kommer det bara bli broccoli hela bädden. Alla kolväxter planterade.
Nu är de fortfarande så små så det är knappt som sticker upp ur sina små hålor som jag har gjort åt dem. Men nu ska vi ta och sätta ihop bågarna till insektsnätet. Och bågarna är helt enkelt sådana här elledningsrör. Det här blir 3:e säsongen som jag använder dem. Och sen så kör jag ner sådana här gjutjärnspinnar i backen för att hålla dem kvar. Jag har 2 tjocklekar. Den smalare funkar bättre än den tjocka, för den tjocka fastnar nämligen i rören när det kommer jord emellan. Så jag har en del bågar här där pinnarna sitter kvar. Första stolpen, i ändarna på varje rad, slår man ner med en vinkel på 45 grader ungefär. För när man väl börjar spänna nätet över så kommer det att dra. Och om man inte sätter dem i vinkel här så kommer bågen att lägga sig inåt över raden. Så 45 grader ungefär. Och så likadant på andra sidan. Och sen kommer jag lägga dem, eller sätta dem med ungefär 1 meters avstånd längs med hela raden. Sen är det bara att trä på bågarna. Då var alla bågarna på plats. Nu är det bara att lägga på nätet och den behöver man bara 2 för att göra, så blir det betydligt enklare. Under tiden vi väntar på hjälp att lägga på kolnätet så ska vi ta och plantera lite bondbönor. De här har jag förgrutt i växthuset. Jag har också sått några direkt. De har inte kommit upp ännu. Men jag tänkte att jag vill ha lite tidigare. Så därför har de fått stått i växthuset i tårullar. Och det är hög tid för rötterna att titta fram. Vi ska ta och plantera ner dem och då planterar jag ner med rulle och allt.
Vad sa du? Väck? Ja, ungefär ska jag tro. Men det ser ut som det ligger ganska så bra nu. Sen är det bara att sätta ihop och samla ihop det till en liten strut. Nej, det är bättre att köra 2 samtidigt. Ja. Var det tajt? Mm. Ja, precis. Så ställer jag bara stenen ovanpå. Rullar du den sidan? Rullar du den sidan, säger jag. Egentligen bara så att tynger ner den någorlunda. Så, nästan rätt. Nej, jag ska vattna här så det är okej. Vad jag gör för att hålla kanterna nere är att jag har såna här långa järnrör som jag lägger ovanpå. Och sen så snurrar jag till det lite så det ligger på plats hyfsat. Så är det väldigt lätt att både ta bort när man ska vattna och lägga tillbaka igen. Och det håller hyfsat tätt också. Och ändarna här är bara ihopsamlade till en liten strut och så har jag lagt en stor sten ovanpå. Och som ni ser om man tittar från sidan här, så trots att vi satt i 45 graders vinkel så har den nu retat upp sig när man spänner åt nätet över bågarna. Tack så mycket för att ni ville hänga med i den här videon när jag planterade ut alla kolplantor och satte upp mitt insektsnät på det. Så syns vi i nästa video. Hej så länge!